Veckans sparpodden gästas av Inge Heydorn, förvaltare på GP Bullhound, och vi snackar stortechbolagen. Det är de här dominanta världsledarna. Vart står de och vart ska de 2022? Hur ser det ut med halvledarbristen? Metauniversumet, vad är det för någonting? Och inte minst krypto, it-säkerhet och massa annat gott. Hinner vi reda ut där vi får ta del av Inges tankar? Nu tycker jag vi kör igång. Hej och hjärtligt välkomna. Sparpodden, ny vecka, nya möjligheter. Och det här är faktiskt första avsnittet som jag spelar in på det här nya året 2022. Det är 10 januari när jag och Inge Heydorn ska snacka om techbolagen. Hur är läget med dig, Inge? Hej, bara bra. Ja, det är lite tråkigt att inte få träffas live så här, men ja, så är det med de här nya tiderna. Det är ju det, men det är ju tack vare teknikens under, kanske något av bolagen du har investerat i som har faciliterat några av de här tjänsterna. Du är ju förvaltare på GP Bullhound och det är techbolag jag tänker vi ska ta och snacka en hel del om. Men innan vi kickar igång med det där, Inge, kan du bara ge någon snabb ord, vad din bakgrund, vart du kommer ifrån och när visste du att förvalta aktieportfölj och techbolag? När visste du att det var ditt calling? Jag är väl en av de här riktigt tråkiga personerna som redan visste det när jag var 14-15. Jag har alltid läst statistik och ja, tittat på börssidor och NHL-hockeystatistik och sådär. Så jag visste det väldigt, väldigt tidigt och började egentligen förvalta pengar när jag var 15-16 och handla aktier fram och tillbaka. Sen började jag på riktigt då när jag var lite över 20 och sen har jag hållit på nästan 30 år nu med bara tech då. Så jag har bara varit techinriktad hela min karriär. Och tech är ju ett brett begrepp och det på många sätt definierar ju våran nutid. Många bolag, även om man vill kalla dem analoga eller klassiska, kan ju ha nyanser av tech. Men om man någonstans ska sammanfatta den portföljen du förvaltar hos GP Bullhound så är det väl ändå de här på många sätt framtidsbolag. Alltså mer teknikorienterade. Behöver inte bara vara mjukvara utan det kan ju vara hårdvara också som faciliterar teknologiska tjänster. Eller hur skulle du förklara det själv? Jag tycker det var en jättebra sammanfattning för att även SKF har ju teknologi i sig, men det här är ju då bolag som driver teknik framåt och förändringar i världen och ekonomin så att säga. Det är de bolagen vi tittar på. Ja, och jag tänker att vi ska snacka en hel del om de här kanske lite mer globala världsspelarna för att man blir lätt fast här som svensk investerare, man följer svenska börsen, man har ganska bra koll på de svenska bolagen. Sen känner man ju mycket väl till Alphabet, Apple, Facebook med mera. Men man har inte riktigt lika bra koll. Så det är lite där jag också vill försöka pick your brains och se vad dina tankar är om de bolagen framåt. Men ska vi inte börja någonstans, Inge, med vart står vi egentligen nu? För att techbolagen har väl haft något av en svagare period här senaste, kan man säga halvåret ungefär? Eller vad skulle du säga? Absolut. Och jag tror det är bra att ha en startpunkt att säga. Vi har ju egentligen 2019 då vi har ett rally i tech. Vi har 2020 där rallyt egentligen fortsätter. Och vi har tech som sticker ut då under covid-krisen. Som work from home-lösningarna och de drar vidare. Och sen har vi då en mean reversal som egentligen börjar lite grann hacka till november 2020 när de första vaccinationsdoserna kom ut i marknaden och sen hackade det runt lite grann och samtidigt fick vi inflationsoro då. Men det senaste halvåret så har jag haft en korrigering i tech och det intressanta här ju och det är om man bryter ner tech och det måste man på något sätt göra för att veta var vi står någonstans. Så det är väldigt, väldigt få bolag som har dragit uppgången om man tittar på index i Nasdaq. Tittar du sen på under säger, de stora bolagen så är det jättemånga bolag som har gått dåligt. Till exempel de Zoom som vi pratar om och pratar i just nu har ju gått väldigt, väldigt dåligt de senaste 1,5 åren. Så att det är en väldigt, väldigt tunn topp av bolag som har drivit index de senaste 12 månaderna om man säger så. Och vilka är de bolagen som har drivit då? Ja, framförallt har vi ju Tesla, vi har Alphabet som du nämnde. Så det är nog några av de stora bolagen och några av bolagen som har blivit stora. Nvidia, det är AMD. Så det är vissa segment och så större bolag som har drivit av börsen, så att säga, eller Nasdaq. Ja. Men den här lilla korrigeringen som vi befinner oss i nu, den påminner väl ändå lite om det vi upplevde under senare hösten 2018. Då var det även där oro för att räntorna skulle börja stiga
Och det känns ju som att det budskapet ekas lite här nu igen med inflation, räntorna eventuellt ska stiga. Vi kan inte få samma boost som vi ser från covid. Delar du den bilden eller är det någon annan skillnad just nu? Nej, absolut. Det enda skillnaden är väl lite grann att inflationen är mer konkret nu. Då hoppades man väl att det, eller hoppades kan jag säga, det är absolut fel ord. Man bävjade mot någon typ av inflation då. Nu har vi inflation på riktigt så att säga. Så det är väl skillnaden. Och vi har en ränteuppgång. Nu är det väldigt, väldigt små tal, men i procent så blir det en rätt stor ränteuppgång. Ja, precis. För räntan ska röra sig från noll eller liksom låga ensiffriga tal. Det beror lite på vart i världen man kollar. Men i Sverige då, en noll. Fed är väl någonstans kring noll eller en, eller vad, jag kommer inte ihåg exakt vad den är just nu. Men det som du säger, den ska upp, men det är från låga tal. Men den procentuella skillnaden blir ju väldigt stor. Och det är ju det här då som många befarar att det slår ut i värderingarna på techbolagen. Hur parerar du det, eller hur ser du på den och hanterar den liksom ränteeffekten som uppstår? Den är ju, i och med att jag är techförvaltare så är det ju svårt att parera den, så att man får ju försöka titta lite grann noggrann på värderingarna och på styrkan i efterfrågan på de segment man har. Vi tror ju däremot att våra bolag så att säga är egentligen har en accelererande tillväxt, så att efterfrågan är där. Det är vi inte oroliga för. Värderingen tycker vi också finns där fortfarande att ta i. Och därför så att säga, så ser vi fortfarande positiva. Däremot tittar du på bolag som har, jag ska inte säga konstiga affärsmodeller, men obeprövade affärsmodeller eller affärsmodeller där det är tufft och man ändå har handlat upp sektorn. Ta Tesla till exempel och alla deras så att säga, runt omkring Rivian och allting. Tittar på bilindustrin, för det här är ju bilar de ska sälja, så har ju bilindustrin sällan varit lönsam. Men här har vi ett paradigmskifte till de här nya leverantörerna av bilar. Och då har man uppvärderat dem enormt, enormt mycket utan egentligen ha någon försäljning, någon typ av guidance på de här kommer tjäna framtiden och så. Så det är det jag menar med en oprövad affärsmodell. De bolagen skulle jag vara väldigt, väldigt rädd för att äga på de här nivåerna. Men om man då istället tar ett Nvidia eller ett Alphabet eller bolag som har ett stabilt kassaflöde, de värderas fortfarande relativt högt, högre än kanske någon klassisk industri, ett klassiskt industribolag. Så de värderas högre, men de har ändå en grundläggande kassaflöde. Då borde ju inte räntan vara ett så stort problem, tänker jag. Eller... Nej, inte över tiden. Nu på kort sikt blir det ju lite grann så att man skalar ner risk generellt så att säga, framförallt på hedgefondsidan, och skalar du ner på kortsidan skalar man ner på långsidan så att grossen går ner generellt, och då säljer man lite grann av allt. Nu har ju de bolagen klarat sig lite bättre än de högst värderade bolagen, men de kommer ändå ner så att säga. Men över tid så kommer de här bolagen, tror jag, precis som du säger, klara sig mycket, mycket bättre. Och det vi inte får glömma bort när vi pratar värdering är att vi oftast har vi en multipelvärdering som är nu eller ett år ut. Men de här bolagen växer ju så enormt mycket mer än BNP eller generella bolagen. Så att du får ju en värdering som kommer ner ganska kraftigt, ganska snabbt. Ja, precis. Om man kikar 2 år eller 3 år fram i tiden. Eller vad menar du att värderingen kommer ner ganska snabbt? Ja, precis. Om man tittar 2-3 år ut i tiden, så att ta ett bolag som har P30 idag och växer 20%, så kommer det ju ner till runt P20 på 2 år. Ja. Men okej, så att vi kommer ifrån ett halvår, ett år där det har varit lite svajigt kring techbolagen. Men det ser väl inte ut som att det kommer att bli en lättare resa då, i och med att inflationen inte längre är bara ett oro, utan den är ett faktum. Räntorna kommer att stiga. Det har det sagts i kanske 5 år, men nu, i och med att inflationen är ett faktum, så kommer de ju då stiga. Och sen på topp av det där då, så har vi lite distributionsproblem. Logistikkedjorna är lite fortfarande satta ur spel. De här långsiktiga konsekvenserna av covid och att man väljer att plocka hem produktion. Hur ser du och navigerar på 2022 framåt? Det här är väldigt, väldigt intressant, för att om man tittar på det du säger, om man börjar med så att säga, logistikproblem och sånt, så det är någonting man kommer komma över tid. Men det tar ju tid att bygga upp, och precis innan vi gick in i det här callet så börjar de nu ha problem med Tianjin också, 2 fall om omikron, och det är Kinas största hamn. Så att nu har du ju stökeri runt om i världen.
Och det kommer ta tid att arbeta ut. Och det kommer ju skapa lite inflation, men det kommer även skapa möjligheter att bygga upp andra logistikkedjor och andra lösningar, vilket är positivt för teknologi då. Men över tiden här, så att om man tittar på de datapunkter vi har samlat in för kvartal 4 och vi ser här, så ser det ju väldigt, väldigt starkt ut, nästan överallt. Och det gör ju att efterfrågan ligger ju fortfarande. Folk vill digitalisera sina bolag. Folk vill bli smartare och jobba smartare. Och det är ändå det som driver teknologin i så att säga, framåt. Just det. Så att du, jag anar ändå att du ser rätt ljust på framtiden. Och liksom de här inflationsoron är inte någonting som du... Det är liksom inte alarmerande på så sätt, utan att det för med vissa problem, men det för också med vissa möjligheter. Och de teknologiska bolagen, de är ganska så digitala affärsmodeller, är ju generellt sett lite mer snabbrörliga, kanske kan anpassa sig efter de nya förutsättningarna. Är det lite så man ska se på det kanske? Ja, absolut. Det är egentligen två stora komponenter i inflation. Ett är insatsvaror, och det har ju inte så mycket i många teknologibolag, utan det är ju så att säga mjukvara eller så. Sen finns det ju vissa bolag som halvledarutrustning och sånt, och halvledare som har lite insatsvaror. Och nummer två är ju så att säga affärsmodellen i sig, som inte är så beroende av anställda i procent av försäljning som många andra industrier är. Och det gör att även löneinflationen kan man hantera på ett bra sätt. Och sen är det ju också så att i teknologi, de här stora bolagen vi pratar om, positivt eller negativt kan man ju säga, men positivt är att ja, det är väldigt få konkurrenter i många segment. De är väldigt monopolistiska, och därför har vi ju dem. Ja, jakt på dem i många länder nu, på regeringar som jagar dem för att de är för monopolistiska. Men det gör ju också att man har väldigt stark pris komponent i bolaget. Man kan höja priserna rätt så aggressivt utan att ja, bli överkörd av en konkurrent. Ja. Och finns den regulatoriska risken? Finns den anledningen att ha extra utkik efter under 2022, eller är den samma som vanligt så att säga? Finns det någonting konkret på bordet som du tror skulle kunna förändras? Eller är det bara samma oro som vanligt? Den är ju väldigt, väldigt hög, den regulatoriska risken. Den har ju varit, var ju senast igår, och fick väl Google och Facebook en straffavgift i Frankrike. Det är ju nästan dagligen att få lite avgifter här och var för att man inte har följt GDPR eller någonting annat. Men det intressanta är också lite längre sikt. Om man tittar på, om vi drar mot 2000 när det var en IT-krasch, och säger vad är skillnaden nu mot då? Då var ju efterfrågan hög på massor med produkter, och sen helt plötsligt försvann efterfrågan på massor med produkter, och då fick vi en krasch. Nu har vi haft en jättehög efterfrågan, och vi har fortfarande hög efterfrågan, så vi har inte någon dipp på efterfrågan. Men skillnaden nu också mellan 2000 och nu är att nu har vi jättestora kassor i alla de här stora bolagen som vi inte hade år 2000, utan där var man ju tvungen att dra ner på investeringar framöver också, för att ja, annars har ju kassan tagit slut, för man har en problem med kassaflöde. Ja. Här då har vi massor med kassaflöden och positiva kassor, och vi har regulatoriska problem att köpa saker och ting. Det är det som är det negativa. De här bolagen kommer ha svårt att köpa saker, så att, vad ska de göra med pengarna? Köpa tillbaka aktier eller och så vidare. Det kan ju stävja tillväxten något framöver, utan att man kommer ha svårt att köpa saker. Men kan det inte bara naturligt bli så då, om vi tar Google eller Apple, det är två tydliga exempel på det där. De är superlönsamma bolag, starka varumärken, mycket bra kassaflöden och stora kassor. Apple gör ju både återköp och utdelningar, vill jag tro, eller vill jag minnas. Men båda de, finns inte bara risken att de blir lite för trögrörliga, så kommer det nya bolag underifrån som tar delar av deras marknadsandel. Är inte det bara en del av det naturliga flödet? Absolut, och den risken finns ju nu när man inte får använda det här köpa massor med konkurrenter och de med smarta idéer och ta över dem och kliva vidare som man har gjort historiskt då, Facebook med Instagram och så vidare, och så vidare. Så den risken finns ju absolut och har ökat lite grann givet ja, de regulatoriska problem man har. Absolut. Men du är ändå, jag för mig, du har väl ganska mycket både Alphabet och Apple i portföljen. Du kan inte vara så orolig för det där ändå. Eller så här, du värderar de här nuvarande kassaflödena så pass högt att det ser ändå rätt bra för de bolagen framåt. Eller vad säger du?
Absolut, och framförallt Alphabet är vi väldigt, väldigt positiva till. Det är en helt ny strategi i bolaget de senaste 2 åren där man har gått från egentligen varit en svart låda som har bränt massor, massor med pengar. Man tjänar pengar på Google Search men som har bränt pengar på massor med andra saker och ting. Nu har man ett marginalmål, man försöker få marginalen att växa. Så att det är ett mycket mer, att säga, välskött bolag nu. Apple äger vi inte så mycket av. Vi är lite oroliga över supply issues där. Där har ju så att säga. Där har du hårdvaruproblemet så att säga, och alla som har försökt köpa en iPhone i jul nu har ju sett att det har varit jättesvårt att få tag i produkten. Plus att Apple tycker jag värderingen har blivit lite hög tycker jag. Och på tal om det halvledarbristen då, vad är det fortfarande en brist som råder eller hur ser det ut? Absolut, och det här tror jag att man måste titta på 2 nivåer. Om vi börjar med nivå 1 som är så att säga de ledande halvledarna, det vill säga de mindre komponenterna, där kommer det nog vara brist i många år framöver. Och det drivs ju av den här nya miljön. Nu får vi fundera tillbaka några år, men om vi går tillbaka 6-7 år, då var ju hela industrin egentligen Intel. Och Intel, när de utvecklade nya processorer, så följde industrin utvecklingen av Intel. Idag har vi ju ett helt annorlunda läge. Alla har pengar, alla spenderar för att bygga nya chip. Och jag ser nya chips kommer ut från nya leverantörer nästan varje vecka. Facebook är egna, Amazon är egna, Nvidia som vi pratar om, AMD, Intel. Så att nu har vi massor med så att säga, olika bolag som driver den här cykeln framåt. Vi vill alltid ha de nyaste chippen. Så att det här kommer vara så här, ett pressande problem att alltid komma ut med de nyaste chippen. Alltså ett antal år framöver, och då pratar vi nu 5 mm och 3 då i höst. Så att, och 5 mm, om man bara jämför här, största problemet just nu det är ju PlayStation, Xbox och sådär. Ingen får tag i dem för julhandeln och sådär, för de processorerna. Så att där ena, den ledande edgen, där tror jag att vi kommer att ha problem många år till. Sen har vi då den här trailing edge som heter då 28 nanometer och sånt, bilindustrin. Och där är ju mer en kapacitetsproblem, att man bara behöver bygga ut kapaciteten så fyller man upp det här. Och det kommer man göra att säkert lösa under året i år, för man har haft då ett år ungefär på att bygga ut det här, 1,5. Men här kommer ytterligare ett problem, och det är att när vi blir elektrifierade i våra bilar, att bilkomponentsidan kommer fortsätta växa enormt mycket. Bil per bil går vi upp ungefär 40% i komponenter. Och det gör ju att även om vi kommer springa i fatt kapaciteten på kort sikt, så kommer vi fortfarande vara att det kommer vara tight i ett antal år medan det här skiftet sker. Så att vi kommer få springa vidare. Allt det här kokar ner till att tight på ledande, rätt så tight på gamla. Så här, gamla chips där bilindustrin ligger, vilket gör att vi tror att halvledarutrustning är ytterligare en sektor där det verkligen ska vara exponerat. Ja, för allt det här är ju i slutändan en väldigt hög efterfrågan. Ditt samhället utvecklas så kommer vi behöva än mer chip, än mer halvledare på många olika sätt. Och hur exponerar du dig mot de här då? Vilka liksom bolag finns det som är dina favoriter inom sektorn? Vi har valt att exponera oss mot halvledarutrustningen, själva utrustningen som går till fabriken, då, att säga spadarna och skyfflarna i industrin. Och då är det ASML i Holland till exempel, som är inom litografin, det säga ljuset ner på kisen. Och som vi pratade om tidigare med den här monopolstationen, de är ensamma i världen. Så att om du inte tror att världen stannar till, så ska du äga ASML. För att de är ensamma att leverera de här utrustningen i hela världen. Och sen har vi då Applied Materials, KLA, Tencol och Lam Research. Och de här bolagen är alla också inom olika segment och i fabriken. Men inte helt monopolistiska. Men de har 80-85% marknadsandelar inom sina segment. Så att de är otroligt starka inom sina segment. De är inte speciellt högt värderade. Alla nettokasser, alla betalar utdelning, alla... har nästan ingenting att köpa, så de köper tillbaka aktier och delar ut 100% av sina så att säga, genererade kassaflöden. Så att det är en bra bransch tycker jag för en investerare att vara i. Hur tacklar du och tänker liksom kring de här politiska det är ju risker där, men det blir ju på något sätt så politiskt, för vi behöver mer och allting liksom drivs av maskiner. Det ska elektrifieras och det drivs av maskiner. Och det behöver halvledare
på ett eller annat sätt. Och sen så finns den här oron då med supermakter, stormakterna som vill försöka kontrollera det ner på så små nivåer, så att man kommer alltid känna en viss oro om det kommer ifrån Kina. Har de något form av spårningsämne eller något form av spårningssystem i det där? Och sen vill USA kontrollera lite makt, Kina vill kontrollera lite, Ryssland vill försöka kontrollera. Så här, finns det någon anledning att bry sig om det där, eller kommer det alltid bara vara lite politiskt? Så det får man acceptera när det är så viktiga komponenter i samhället. Jag tror att det blir ännu mer politiskt nu, för nu handlar det om jobb också. Till exempel om Volkswagen-fabriken i Tyskland står still, så är det jobb som gäller, och då är ekonomin i fara. Så att det är ännu mer politiskt. Så att vad jag ser nu, senast var det den här veckan, är Indien ute och gett budgetförslag på att man får 50% av sin fabrik betald om man bygger Indien, och får man den indiska staten som delägare i sin fabrik. Kanada vill ha egna fabriker, Italien vill ha egna fabriker, Tyskland vill ha egna fabriker. Så om något så kommer vi bygga alldeles för många halvledda fabriker, för att jag vet inte om folk kommer ihåg den, på 80-talet fanns det rätt många och ingen tjänar pengar. Till och med Ericsson hade en i Kista ju. Och ingen tjänar pengar på grund av att det här är en skalbusiness. Så att det är därför också vi är inne i så här spaden och skyfflarna, för att vi tror att de kommer byggas alldeles för många fabriker de här 3-4 åren, vilket är bra för våra leverantörer, men det är inte så bra om man är en konkurrent i den industrin, alltså själva fabriksproduktionen. Ja. Och ett typiskt bolag på just fabriksproduktion, det är väl Taiwan Semiconductor. De sammansätter väl och bygger ihop chippen så att säga, eller vilken funktion fyller de? Exakt, de är nummer ett i världen på det, och de kom ju med försäljningssiffror här på morgonen för december som var väldigt starka, och de är ju klart nummer ett i världen, och så har de Samsung nummer två, och sen ska Intel bygga upp väldigt, väldigt kraftigt och bli en klar trea eller tvåa, tror jag. Ja. Och det är där du ser att det kommer att börja konkurreras lite, att fler bolag kommer vilja försöka satsa på att bygga ihop det. Men varför vill ingen konkurrera med ASML, alltså liksom hackarna och spadarna till de där? Problemet är lite grann att sätta ihop en fabrik, det är komplicerat och det kostar nog 10 miljarder dollar, och då har du en fabrik uppe. Problemet att konkurrera med ASML är att ett, så måste du ha utveckling av ett litografitool som det heter, och det säger att det tar 5-10 år för det att utveckla det här med noll intäkter, och sen ska du börja få in de här i leading i fabrikerna, och då kanske få en liten marknadsandel från ASML i början. Så att det är jobbig matematik när du ska förlora pengar kanske 10-15 år innan du ens börjar få intäkter och börjar likna någon typ av business, och det gör det jättesvårt. Så tittar man på de gamla verktygen, så finns det ju Canon och Nikon, men de är nästan helt utslagna av de gamla verktygen som heter DUV. Så att det är svårt när det är så mycket pengar det gäller och det är så koncentrerad marknad. Så att även ASML då hade ju jättesvårt att få ihop pengarna till det här själv. Så att de fick ju ta in faktiskt 5 miljarder dollar från Samsung, TSMC och Intel för att utveckla de här verktygen själva. Så de tog in 15 miljarder dollar för att utveckla från sina kunder. Ja. Så att på något sätt så har de byggt en mur, en moat av deras tekniska kunnande som gör att det är svårt att för andra bolag att konkurrera. Då uppstår ju de här monopolistiska ställningarna. Men kan det inte finnas, som med all liksom disruptive teknik, att det kommer någonting nytt utöver litografin som gör att det går ännu fortare, ännu ner på ännu mindre yta, eller vad det nu är man liksom kan konkurrera som vi inte riktigt har full grepp om? Vad är nästa liksom cutting edge-teknologi? Absolut, det kan komma, men det kommer att ta tid, för att bara bygga en fabrik tar ungefär 3 år. Så att du är 3 år bort från, om du hela tekniken och allting är klart, du ska bara bygga en fabrik, så är det 3 år bort. Så att, och sen ska du utveckla tekniken, så att om 10 år kanske vi kan ha någonting uppe, om vi skulle börja se några nyanser på den nya tekniken idag. Ja. Som andra ord är det, för de här då bolagen som har den här monopolistiska ställningen, det är bara att rida på den medvinden av att mer och mer får tekniska komponenter i sig i våran omvärld. Det finns en liksom hög naturlig efterfrågan. Och så länge du är starkast och bäst teknologiskt kunnig, så kommer det finnas en plats för dig. Absolut, och det blir mer och mer komplext. Och nu ska jag inte snöa in mig för mycket, men det är lite kul eftersom det här rör ett svenskt bolag då, det är att Sony kom ut med sina nya VR-glasögon, de här under CES, som är stora
consumermässan här i Las Vegas förra veckan, där de också har nu eye tracking i sina glasögon. Men det folk var negativa då, att det var sladd på den då, för att ja, det går åt för mycket ström helt enkelt för att ha de här glasögonen. Så att det, ja, men det, vad jag försöker säga är att ett är att jag tror att de också utvecklade en ny Tobii-konkurrent, vilket är inte så bra för Tobii om någon sån har kommit med sin egen lösning, vilket kommer säkert påverka Tobis kurs kanske lite grann då, negativt. Och två är att man fortfarande har problem med alla de här mest komplicerade chippen att klara av det med batteri och sånt, så det finns fortfarande mycket att jobba på. Ja. Och på tal om VR-glasögon, hela det här meta-universet, liksom när vi går in i ett nytt digitalt universum, det kändes som att det började bli mer och mer populärt under, ja men säg, senaste halvåret. Hur tänker du kring Metaverse, och Facebook har bytt namn till att kalla, liksom heta Meta. Vad är dina tankar kring hela Metaverse framåt? Det har ju funnits ett tag redan. Om man tittar Fortnite skulle man väl säga att det är den första Meta, men där man spelar egentligen. Men man är 100 personer som spelar mot varandra då. Och det finns ju inom Roblox och så vidare. Men det kommer ju hända sen också inom så att säga, företagsvärlden. Man kanske kan sätta upp företag på den och ha konferenser och liknande. Men sen är det svårt att se vart, så här, hur vi ska generera pengarna där. Så jag är lite avvaktande, om jag ska vara riktigt ärlig, till exakt vad det här ska ta vägen. Sen såg man ju till exempel att Unity hade en press till exempel i fredag med Hyundai, när man skapade en virtuell fabrik då. Man skapar den virtuella fabriken innan man skapar den riktiga fabriken och ser hur det kommer fungera. Men det är inte jättemycket nytt i det. Sånt har man gjort tidigare, så att säga. Man behöver inte meta med det. Det är en virtuell värld. Men en utbyggnad av CAD skulle man kunna säga. Men det är svårt att se vart det här pengamässiga till vägen. Men man har ju blivit förvånad förut. Nu, jag vet inte om ni har följt med där, men de här aporna de alla köper på NFT för 200-300 000 euro. Så att man blir förvånad tidigare var pengarna uppstår någonstans. Men och det där är hela krypto- och NFT-sfären, det ska vi komma till. Men bara att Facebook byter namn till Meta, att man vill liksom försöka symbolisera att de som företag vill ta ett kliv ut i den här världen, man vill vara först och satsa på det. Det kan ju vara ett sätt att se på det, eller ett annat sätt att försöka liksom släta eller fösa under mattan andra problem man har genom att skifta fokus. Men du följer ju ändå Facebook, eller Meta som det nu heter då, ganska väl. Vad är dina tankar kring det bolagets vision och intäktsmöjligheter framåt? Först och främst, om man tittar på själva modellen om säljer reklam på Facebook, det är ju fortfarande nästan ostoppbar den delen, för det finns ju nästan inga andra sätt att göra reklam. Och jag brukar ofta jämföra med mig själv då, från mina egna så att säga, erfarenheter. Jag drev ju ett antal paddelhallar, och när vi skulle göra reklam för paddelhallarna, ja, vad kunde vi gå någonstans? Det var ju bara Facebook. Jo, vi använde Energy Radio till exempel några gånger, vi jinglar och lite klar, men det var ingen som, vi kunde säga på radio, ni får 50% rabatt och kom och slå paddel. Ingen använde den radiojingen eller koden man kunde ge ut då. Utan det är ju Facebook man når ut folk på folk, så att det fanns egentligen ingen alternativ. Och det, så är det ju fortfarande, så det är ju en del. Och sen är den andra delen som har Instagram, TikTok, som är mer mot Meta och framtiden och man handlar och det blir mer produktplacering och allting sånt. Och där har man ju en konkurrent med TikTok, men samtidigt så är det lite stökigt för de stora Protector & Gamble att använda TikTok, eftersom det är kinesiskt, som du säger, och vem äger datan och så vidare. Så att man är lite ohotad fortfarande, sen vet vi inte vad världen tar vägen, men det är en väldigt, väldigt stark position man har. Och då ska man inte glömma att om man tittar på metavärderingen, den är ju P25. Den är inte aggressiv med en stor nettokassa. Så det är inte ett dyrt bolag. Men äger du Meta? Inte för ögonblicket. Och vi drog ner det, vi har haft det som position. Vi drog ner det i september då vi trodde två saker skulle drabba dem. Ett är då Apples den här identifieringsändringen i algoritmen då, så att man inte kunde köra med identity på kunderna. Och två var ju att vi trodde att det skulle vara rätt stora supply issues för de mindre leverantörerna av
av varor då i framförallt i USA under kvartal 4. Det vill säga mammas och pappas shops skulle ha jättesvårt jämfört med att få volym mot Walmart och Amazon. Och de är ju de stora kunderna till Facebook. Och då trodde vi att ad-marknaden skulle vara lite svagare för dem under Q4. Så att vi har dragit ner positionen, men vi tittar absolut på Meta och vi gillar ju bolaget, vi gillar kassaflödet och sådär. Men då är det för den befintliga affären. Det är inte att det kommer att, det får vara en option i sådana fall, det som skulle kunna leda till nya typer av kassaflöden i det här metaverset. Exakt, det är lite grann seeing is believing och se vad kommer komma ut där, hur kan man monetisera det? För att jag personligen tror jag att vi är några år bort från för riktiga bra affärsmodeller på hur vi ska tjäna pengar på Meta. För det här är ju på ett sätt bara VR-glasögon som har funnits under en lång tid och som aldrig riktigt har blivit en sån där superetablerad produkttjänst. För att det har känts lite bökigt, känts lite omständigt. Många har försökt på med de här glasögonen, både VR eller AR, men det har aldrig riktigt slagit igenom så som, säg, en padda eller som en smartklocka har gjort. Så det är väl fortfarande lite oprövat. Ja, så får man också tänka att när du köper de här VR-glasögonen, glöm inte vad det står i instruktionsboken. Att du inte ska ha på dig dem speciellt länge för du kommer börja må dåligt. Ja, så då blir det svårt att leva i det där metaverset, ja, och spendera för mycket pengar. Precis. Men det är ändå intressanta observationer att det liksom pågås en del konserter i det här metauniverset. Det startas meta-influencers som bara existerar i det där universet och tjänar en hel del pengar. Men det är fortfarande ganska ny terräng. Och det finns väl ingen sån här super stark spelare då. Facebook eller Meta numera vill väl försöka ta den där positionen, men svårt att veta vad det ska ge för typer av kassaflöden framöver. Men Inge, du var inne lite på NFT. Vad är liksom eran tanke kring krypto? Följer du det? Har du någon exponering? Några framtidsspaningar kring hela krypto? Man kan börja med att säga att tyvärr så har vi inte haft någon exponering mot krypto. Om man bortser från de senaste 2 månaderna så har det gått rakt upp allting. Och vi har tyvärr inget. Däremot har vi gjort rätt mycket jobb på krypto och framförallt då på de här själva börserna runt krypto, Coinbase och så vidare. Men trenderna ser ju inte sådär jätteroliga ut och därför har vi avstått från att investera. Vi har inte hittat något bra sätt att investera direkt i krypto. Men vi har haft en indirekt exponering som vi fortfarande har faktiskt via AMD och Nvidia där man säljer GPU:erna till de här stora miners och sånt och driver den marknaden. Så att på det sättet har vi en indirekt exponering. Men däremot en direkt exponering är svårt. Jag tror ju att kryptomarknaden kommer fortsätta att växa, så är det ju. Och den blir ju bara mer och mer vedertagen, fler och fler adopterar ju den. Sen är frågan om det blir via statliga mynt eller bitcoins eller om det kommer fortsätta vara så att säga frifräsare som det är nu. Det är däremot svårt att säga, men att själva lösningar med en digital valuta kommer att växa, det är jag helt övertygad om. Just det. Och då är det än en gång de som säljer spadar och hackor. Då får det liksom utvecklas i vilken riktning som helst. Men du vet att den där hackorna och spadarnas, de kommer att köpas. Exakt så har vi tänkt. Och igen så är det ett segment där det inte är så många konkurrenter. Det är ju AMD och Nvidia som har hela segmentet och växer ju nästan 100% per år. Nu kommer Intel komma igen då, försöka komma tillbaka med en GPU som släpptes förra veckan, men den kommer ju live i mars någon gång. Men det är fortfarande då max en trespelarmarknad och man är väldigt positivt till Intel och ser att de lyckas komma tillbaka. Men vi har snackat en del om Nvidia. Det är ändå, bolaget har haft en fenomenal liksom framgång de senaste åren. Har varit helt rätt positionerad, mycket medvind. Men är inte förväntningarna skyhöga? Liksom, kommer man kunna fortsätta att leva upp till det här? Absolut, värderingen är väldigt, väldigt hög och vi har ju skalat ner positionen. Däremot så tror jag att det kommer fortsätta växa. Det finns egentligen ingenting som stoppar tillväxten de närmaste åren, vad vi ser. Och om något, om man bryter ner det, så ser vi en accelererande tillväxt på framför allt på datacentersidan. Och det är titta på capexen från Meta till exempel. Den är ju enorm in i 2022. Och så att om något ser vi uppgraderingar av capexbehoven på cloud-sidan från de stora spelarna. Så att
Det är ingen nedgång på efterfrågan på kort sikt, absolut inte. Utan det är mer bara vad man vill att betala. Vad är vettigt att betala för de här bolagen? Hur långt kommer det här gå? Hur tuff kommer konkurrensen vara nu när vi får en tredje spelare som kommer in i marknaden, Intel? Och hur stökiga kommer Intel vara? Men det borde finnas bra rymd för alla tre att växa. Sen kan jag hålla med om, jag tycker värderingen vi har gått lite för långt och vi har skalat ner positionen. Ja, vi har halverat den faktiskt. Och vi står väl lite sådär i valet och kvalet om man ska minska lite grann till eller behålla den här positionen, för vi tycker att det är lite aggressiv, men på efterfrågesidan är vi inte alls oroliga. Nej. Nej, och det är ju än en gång den här räntekomponenten man behöver ha med sig, att när vi nu haft en låg och en fallande ränta, så har den här typen av tillväxtbolag liksom, det var lättare att värdera upp det, men det kommer inte vara lika lätt att värdera upp det när vi får en högre ränta, eller framförallt bara trenden av att det stiger räntan. Men en annat tema på det här är ju IT-säkerhet. Det har varit så här, inte ett, det är alltid ett hett ämne, men det finns inga superstarka spelare. Men det känns bara naturligt som att vi kommer att behöva jobba mer med IT-säkerhet ju mer digitala vi blir. Både privatpersoner, men även ju mer bolagen digitaliseras. Finns det liksom något sätt för er att exponera er mot IT-säkerhet? Ser ni det som en megatrend som ni vill försöka exponera emot, eller vad tänker du? Absolut, absolut. Nej, det finns, som du säger också, det finns ingen så här, det finns ingen dominerande spelare på det sättet, utan man får titta lite grann så här, ett så har vi ju IT-säkerhet genom Microsoft, Google och Amazon som vi alla tre äger. Och sen finns det några spelare utanför då, så här, som är oberoende från Palo Alto Network, Cloudflare och så här, och CrowdStrike som är oberoende, men det är ett komplext ämne och så många lösningar, så att det har inte utkristalliserat ett så här enkelt, så att säga, enkelt system som löser allas problem, så det har inte blivit någon dominant spelare, för att nästan alla system ser olika ut och man behöver lösa det på olika sätt, så det är nästan så det blir lite skräddarsytt, och det har gjort att det inte blivit någon dominant spelare i marknaden på det sättet. Och på det hela så har ju värderingen oftast dragit iväg väldigt, väldigt snabbt. Och det gör att det är inget lätt segment att spela. Så att vi har inte gjort så, men nästan som privatperson skulle jag nästan rekommendera att köpa en ETF på IT-säkerhet och spela på det sättet om man vill ha en sån exponering. För det är nästan lättare än att kladda runt i de här bolagen som inte är så lätt att förstå. Ja. För jag tänker att sektorn som helhet borde gynnas, för vi behöver ha mer och mer säkerhetslösningar, så det finns en betalningsvilja kring det. Men man löper alltid som enskilt bolag den här risken av negativ optionalitet, att om det någon gång man erbjuder ett system en lösning för ett säkerhetsproblem, och sen om någon gång det blir förlegat, det finns liksom alltid en risk att någon hackar sig igenom det. Då blir det ju ett stort tomt hål i ett sånt typ av bolag. Så att den är svår att hitta en perfekt dominant spelare som är robust nog att även kunna motstå de typerna av negativa händelser som man faktiskt då lovar sina kunder att erbjudas ifrån. Ett Google, om man säger, Google har ju länge profilerat sig som väldigt säkra. Men även de har ju läckor och hål och buggar. Men de har någonting annat, en annan typ av naturligt kassaflöde, sin hela annonseringsverksamhet som bär upp bolaget. De lever inte bara på den där säkerhetslöftet, så att säga. Så det är liksom så jag själv har reflekterat och resonerat lite kring IT-säkerhetsbolagen. Hänger du liksom, håller du med något om det, eller är det, vad tänker du? Nej, jag tycker det är helt, helt rätt resonerat. Och sen också att själva säkerhetskomponenten flyttar ju runt hela tiden. Förut var det, man skulle alltid ha en router, man kom in i företaget först och sen tog man bort det, och sen skulle man ha mjukvarusoft brandvägg och så vidare. Så att det är också så att man flyttar runt lösningen, och samtidigt som bolaget flyttar runt sin data från att vara så att säga server in-house till att mer och mer upp i molnet. Och så att även bolagets vägg, så att säga, mot IT-säkerheten och mot yttre världen flyttar ju också. Så att det är en komplex värd på det sättet. Så det är inte lätt att hitta en standardiserad produkt. Och på tal om det, så är det väl, det är ju en sån subtrend i den här då, att just bolag går mer och mer upp mot molnet. Så det gynnar väl då att Amazon, även Google, finns det andra spelare som är, Microsoft är väl också på det där temat, just erbjuda molntjänster. För den fortsätter väl?
Absolut, och det här finns ju sådana bolag som inte vi äger, men skulle vilja äga, men på lite lägre multiplar som Snowflake som är 100 gånger sales, Elastic och sådana som analyserar datan också. För att man får inte glömma att lägga upp massor med data i molnet, det är ju bra, men på något sätt måste man kunna använda den också. Och kunna så att säga, dra nytta av att man har så mycket data. Så att värde av data stiger för varje dag. För att vi samlar ju bara på oss mer och mer data hela tiden. Så att det är ett otroligt intressant segment. Men oftast är värderingen multiplarna väldigt, väldigt höga. Men tar du ett Snowflake som handlas 100 gånger försäljningen så kan man tycka om det är jättedrygt. Men det växer ju också 100%. Så att nästa år är det 50 gånger försäljningen. Så att det går snabbt. Så att, ja, men okej, IT-säkerhet. Parentes i sammanhanget, så här, men hela rymdkapplöpningen, det är ju också en spännande sektor. Den hänger ju ihop lite med teknologi. Liksom, exponerar ni er mot det? Följer du det någonting? Vi har sett en hel del kommersiella flygningar under förra året. Det kommer väl säkert fortsätta här under året. Så vi ska mer och mer upp mot rymden, vidare mot nya planeter. Vi har ingen direkt exponering, utan där blir det igen så lite grann på utvecklingen av komponentsidan vi tittar på. För att det är rätt komplexa lösningar man ska göra på komponentsidan som är också innefattar AI-lösningar och sånt. Så att där igen tittar vi på från komponentsidan och ser vad är det som händer med utvecklingen av vad är det för typer av saker vi skickar upp i rymden och hur smarta ska de vara? Vilka typer av lösningar ska de göra och vilka typer av komponenter kommer behövas? Just det. Intressant. Vi har pratat en hel del om de stora bolagen. Det är relativt välkända varumärken. Finns det någonting i portföljen av lite mindre medelstor karaktär som du tror inte är lika känt för många svenska investerare, men som du gärna kan dela med dig av? Det vi inte har pratat om också, som också har lite mindre bolag, där vi har även svenska bolag, det är ju gamingsektorn som gått väldigt, väldigt svagt förra året. Och det är väl lite grann om man drar bara historien tillbaka är att man har ett jätteboom 2000 på grund av covid och alla inlåsta måste spela för att ha något att göra. Och sen 2001 när vi öppnar upp lite grann. Men man klarar ändå att växa lite grann. Och så nu går vi in i 2022. Där har ju vi exponering mot tyvärr då de som har haft mycket problem med så att säga, internpolitiken på företaget, Activision och sådana saker. Så där gillar vi Activision fortfarande. Vi gillar Nintendo väldigt, väldigt mycket. Och jag sammanställde precis datan för december för Nintendo. Och om något så tror jag att vi kommer se en upprevidering på guidance om de klarar att hålla volymen. För att deras år slutar i mars igen, men det ser bra ut i alla fall. De klarar sina volymkrav om 24 miljoner switchar och mjukvaruförsäljning ser bättre ut också. Och där har vi då de svenska bolagen som är lite mindre också, då, Embracer, Stillfront och så vidare. Och där finns ju Cyberpunk i Polen som jag inte tror så många känner till som gör spelet Cyberpunk, men också tv-spelet The Witcher som blev en serie på Netflix. De har precis kommit med säsong två tror jag, eller säsong tre, två, tre. I det segmentet tycker jag finns rätt mycket mindre bolag som är rätt intressanta. Take-Two tycker jag är rätt intressant med Grand Theft Auto och Red Dead Redemption och sådär. Och ser du att det kommer få, finns det liksom någon återhämtning eller liksom någon revansch för de här typen av spelbolag under 2022? För det är lite som du säger, man fick en boom under 2020. Det blev tuffa jämförelsetal under fjolåret. Men det blir ju också naturligt ju mer vi ska tillbaka att vi inte har lika mycket tid att sitta och spela. Och så ser ju scenariot ut för 2022. Vi ska väl successivt gå tillbaka mer och mer till arbetet. Absolut, och där tror jag att man måste tänka så här, lite mer så att säga, på hur affärsmodellen ser ut. Så tittar du på ett bolag som där är jätteberoende av tid framför skärmen så kommer de vara svårare. Och då menar jag till exempel Roblox, Fortnite, där egentligen du har ett spel och du måste spendera tid där för att uppgradera. Men tittar du sen på själva modellen, hur det funkar för de flesta andra bolag, så är det egentligen att man säljer en hårdvarukonsol eller en PC och sen säljer ett antal spel till det som kommer nya spel och ja, nya grejer i spelen. Så om du köper en ny Switch, vi säger att Switch, Nintendo nu sålde lika många som förra året, vilket de nästan gjorde. Då har ju då utökat basen från 75 miljoner till 100 miljoner. Och de här 25 miljoner nya köparna av Switch, de kommer ju troligtvis köpa ett antal spel till Switch-konsolen.
Så då har du egentligen en marknad för 100 miljoner som köper nya spelet istället för 75 förra året. Aha, om du hänger med det. Ja. Och där har ju då PlayStation 5 som släpptes för ett år sedan, som inte haft volym och som nu börjar komma igång ordentligt, och Xboxen. Så då är egentligen tre drivmultiplar där på marknaden som borde vara väldigt positivt för marknaden. Ja. Och de som har väl skaffat den här hårdvaran hemma sitter ju och köper nya spel med jämna mellanrum. Så på så sätt så kan man få mer kommersiell nytta utan att de behöver lägga mer tid på det. Utan bara så länge det finns en nyfikenhet, ett spelutvecklingsmaskineri som skapar lite nytt, så finns det alltid ett köpbehov från spelarna så att säga. Exakt, det är min analys. Och däremot så om man har ett spel som är, jag ska inte säga stillastående, det är lite taskigt att säga, men ett Fortnite eller Roblox där du egentligen är beroende av en miljö, så tror jag att de har svårare, för att vår tid bör användas till att gå till skolan och ja, sporta lite grann och så vidare, för de får det svårare. Däremot, precis som spela du säger, paddel kanske? Ja, eller spela paddel. Nu har jag ju sålt mina paddelanläggningar. Då kan man spela Roblox. Nej, så jag tycker Alexander, det är precis rätt tänkt, och det är att ja, köper en konsol så kommer du köpa spel. Det vore jättekonstigt annars. Ja. Ja, jag måste ju fråga nu. Varför har du sålt dina paddelhallar? Är inte det supertrendigt? Eller är det nu trenden avtar? Jag tror att konkurrensen kommer att öka. Men samtidigt finns det en tid för allt så att säga. Och vi började tidigt 2016 hänga på den här trenden och började bygga våra paddelhallar. Sen tror jag att paddel är här för att stanna. För det är en bra sport. Alla kan spela. Och man är fyra som betalar om man ser på det ekonomiska då, istället för två som i tennis och på mindre yta. Men framförallt så att det är en sport alla kan spela. Ja. Spännande. Ja, du var tidig in i den här trenden. Det var snyggt kollat. Tack så mycket. Du Inge, vi skulle kunna snacka tech i all evighet tror jag. Men otroligt intressant att få dina tankar kring de här stora techbolagen. Det finns helt klart mycket medvind. Vi lever i en föränderlig värld och mycket drivs emot att vi blir mer digitala, mer teknikberoende, både privatpersoner, företag och myndigheter även så. Finns det några sådär avslutande megatrender, tankar, liksom reflektioner som du har med dig nu när du går in i nya året? Jag tycker nästan det viktigaste är det här som vi har berört lite grann, att du har en inflation och en räntetrend emot dig. Och därför tror jag att du ska vara väldigt, väldigt noga med att välja de bolagen som har en bra affärsmodell, som är förståelig, tjänar pengar idag och du ser tillväxt, och försöka undvika bolag som är, ja, jag vet inte om ordet är rätt, men förhoppningsbolag. De kommer att vara mycket, mycket tuffare i en uppgående räntemiljö. Vi talar ju säkert om en uppgående räntemiljö i några år nu. Det här vänder ju inte snabbt, utan det här kommer ju fortsätta tända uppåt ett antal år nu. Just det. Bra tankar och medskick. Inge, stort tack för att du kom hit och gästade Sparpodden. Tack så jättemycket för tiden, Alexander.